Vi ska se på ett blad som är handflikigt. Vi ser att det är liksom tre lik stora delar. Och sen är det dessutom handnervigt, att vi har som tre huvudnerver som sen förgrenar sig. Och sen kan vi även nämna att kanten på det här bladet är helbreddad. Samt att det är ett väldigt långt skaft också,